Hej allihopa, Leo heter jag. Jag är, tror det eller ej, född i Umeå. Och känns väldigt roligt att få vara tillbaka. Föddes 1987 här på Umeå BB. Och jag minns inte så mycket av det, men på något sätt så känns det som att jag har kommit hem. Och det är väldigt kul. Jag jobbar till vardag som skådespelare och utbildad filmproducent och har ett jättestort intresse för de här frågorna som vi tänkte prata lite grann om här idag. Alltså hur lyckas man och hur kan man liksom förverkliga sina idéer? Hur kan man hitta liksom kraft och våga tro på sig själv? Och för mig har det inte alltid varit så himla lätt och det är fortfarande inte alltid så lätt att liksom gå upp på morgonen och se sig själv i spegeln och gilla det man ser. Och jag tror mycket börjar där, liksom, att man någonstans ska tro på sig själv och göra de där enkla grejerna och sen börjar liksom saker och ting sakta men säkert falla på plats. Det är i alla fall vad jag har lärt mig under den här resan som jag har gjort under de här, ja, det blir några år nu tillsammans med Iva och prinsen och de här entreprenörerna. Jag har sett människor som ni i eran ålder under den här resan blomma, komma till insikter, förstå att man är kapabel. Så jag har personligen jättehöga förväntningar på den här dagen. Liksom. Jag tycker det är oerhört fantastiskt att människor tar sig tiden och komma ut från sina arbeten och ägna sin tid åt oss och främst er. För att ni ska känna att det finns en möjlighet att förverkliga era drömmar. Så att jag tycker att vi drar igång det här på en gång och ska inte göra det så komplicerat alls. Men innan så ska vi liksom ge er en kontext. Det finns ju någon som ligger bakom det här. De heter Iva. Ni visste inte jag vad det var när jag var i er ålder. Men jag kan säga att det är så för Ingenjörsvetenskapsakademin. Och Jenny Nordlöf som är representant därifrån ska säga några ord om det. Så välkomna henne med en applåd. Hallå. Ska se om micken fungerar. Jag tror att vi kanske kommer igång. Hallå. Ja, nu. Där. Hej allihopa. Jenny Nordlöf heter jag och jag är projektledare för Prins Daniels Fellowship. Och jag jobbar då på en organisation som heter IVA, Ingenjörsvetenskapsakademin. Och vi jobbar på olika sätt för att främja teknisk och ekonomisk utveckling i Sverige. Och det innebär att vi jobbar i olika projekt inom exempelvis miljö och energi, digitalisering, teknik och då entreprenörskap som Prins Daniels Fellowship handlar om. Vår vision med det här projektet det är ju att fler unga ska våga ta steget att starta sitt eget företag. Och för att uppnå det här så har vi samlat ett nätverk av svenska framstående entreprenörer som är med oss på olika aktiviteter. Så man kan säga att de är goda förebilder inom entreprenörskap. Och vi har med oss tre sådana personer här idag som ni ska få träffa alldeles snart. Och förutom att åka runt då bland skolor, gymnasieskolor och universitet och sådana här events så gör vi också andra saker inom projektet. Exempelvis så har vi ett mentorprogram. Och det här programmet tycker jag att ni ska kolla lite extra på, ni som driver företag här i publiken. För då kan man nämligen ansöka om att få en mentor under 2 års tid, få bolla olika frågor relaterade till sitt företag. Men även delta i andra aktiviteter som företagsbesök och seminarier, utbildningar och så vidare. Och nästa ansökningsgång öppnar till våren. Så kika på iva.se och leta vidare därifrån. Jag ska också säga att det här projektet är sponsrat av de 4 storbankerna. SEB, Handelsbanken, Nordea och Swedbank. Och det är vi jättetacksamma för. Ska vi köra igång? Det tycker jag, Jenny. Det är väldigt roligt att höra att du har den här energin. Jag blir så peppad. Tack så mycket. Ska vi allihopa... Alltså först vill jag säga verkligen på riktigt till alla. Om det är någon som har någon fråga eller så känner sig och klämmer på någonting under den här presentationen. Så jag tycker det är jätteviktigt att ni känner att det finns en linje öppen mellan mig och er. Och om ni räcker upp en hand och signalerar lite så ska jag verkligen försöka plocka upp det. Och den här dagen är till för er. Jag tycker det är jätteviktigt att ni sätter in er i det här på det sättet. Va? Målet från våran sida att ni ska få så mycket kunskap som möjligt. Så ska vi inte bara ställa oss upp och välkomna in prinsen tillsammans med våra fantastiska entreprenörer. Jag tycker vi ger dem en varm applåd. Hallå. Varsågoda in här, kära vänner. Hej prins Daniel, tack så mycket för att du är här. Vad roligt. Kul att vara här. Slå er ner. Gunilla.
den fantastiska människa som du är. Jag ger dig en kram. Och Said, hej. Hallå. Och självklart får vi kramas igen. Ja, men vi kramas igen. Mysigt. Så att vi känner oss välkomna och familjärt ska det vara. Jag är ju jätteglad att få komma tillbaka och jag vet att ni är det också. Jag såg engagemanget på planet och prinsen, du ligger ju bakom det här och har ju också själv en bakgrund som entreprenör. Det tror jag man liksom kanske glömmer bort, men jag antar att du tycker det är viktigt med just entreprenörskap. Och jag är lite nyfiken på varför. Hallå? Jo, men det finns jättemånga skäl till varför det är viktigt. Och, jag menar, en lyckad entreprenör hjälper ju inte bara sig själv utan skapar förutsättningar för andra också. Och ni vet, med arbetstillfällen, men också att skapa en kultur inom företaget där alla kommer till sin rätt. Och det behövs ju hela tiden fler jobb, så att det är väl huvudskälet egentligen. Ja. Jag tycker också att det är så viktigt att man tar chansen att utvecklas, så att alla ni som sitter här, ni har ju någon passion, någonting ni tycker är superspännande och superroligt som ni gärna gör. Det kanske inte är skolarbetet, utan det kanske är någonting ni gör på fritiden. Och ofta går det att skapa ett företag runt den passionen. Hur var det för dig? Alltså, jag vet ju att du var engagerad i gym och träning. Det var ju kanske din passion och det började från det. Vi stod och snackade lite träning innan och de här är ju helt fixerade vid träning. Jag känner mig som en riktigt slöf och jämförelse. Men så var det. Det var ju precis det det var. Det var ju ett passionsentreprenörskap kan man väl säga. Någonting som jag brann för verkligen. Redan i tidig ålder så gjorde jag träningsprogram till mina kompisar och liksom peppade andra att träna, för jag hade fått ut så mycket av det själv. Det var typiskt så. Mm. Och tillsammans med två av mina absolut bästa kompisar. Och jag tycker det är så oerhört inspirerande, för när man pratar om entreprenörskap och företagande, speciellt när vi lyssnar på er, så blir det ju ganska stort och det är ju oerhört inspirerande. Men ofta börjar det ju någonstans i någonting, kanske i ett sånt här rum med en idé. Liksom. Och jag hoppas att vi under det här samtalet kan liksom ta oss igenom era olika vägar. Och även du, prinsen, hoppas jag vill fortsätta berätta lite mer om den tiden. Men jag tänkte att vi kanske går en runda. Viktigt också, om jag får lägga till en grej, att ni är lite på hugget och ställer frågor och räcker upp handen, så att inte vi går härifrån sen så sitter ni här och känner att det var väl inte så kul det där. Utan att ni, det är ju upp till er att få söka svar på de funderingar ni har. Väldigt, jag sa det också och jag säger det igen, kör på bara så att vi kommer igenom det här på ett så bra sätt som möjligt. Och superintressant, var och en av er har ju oerhört intressanta berättelser som man vill lyssna mer på. Jag tänkte innan det kanske man bara vill få lite mer personlighet, så Gunilla, kan inte du berätta några korta ord om vem du var i gymnasiet och så vidare? Det vill ni inte veta. Nej, men för mig är det så att min entreprenörsbana, den började när jag var faktiskt 6 år. För att mina föräldrar är kristna flyktingar från Turkiet. Vi kom till Sverige, jag var 4 år. Jag har 8 syskon. Jag hade mormor, farmor, mamma, pappa. Vi bodde alla i 100 kvadratmeter. Så att jag insåg väldigt tidigt att jag kommer aldrig få någonting utav mina föräldrar. Utan enda sättet att få det är faktiskt att skaffa det själv. Och så har jag fortsatt genom hela livet med att skapa affärer, skapa möjligheter. När jag var 6 år, då gick jag till glassbilen, så köpte jag glasspinnar för 50 öre pinnan. Det fanns mala glasspinnar på den tiden som kostade 50 öre. Och då gällde det att sälja dem för dubbla pengen innan glassen hann smälta. Och det lyckades jag med. Och sen fortsatte jag hela min uppväxt på det här sättet. Och under gymnasietiden så var jag ganska säker på att jag skulle bli advokat. För jag skulle spela skiten av min storebrorsa som var min mammas ögonsten. Och jag kom in på juristlinjen, men jag var otroligt skoltrött. Så jag tog faktiskt ett sabbatsår och hamnade på försäkringsbolaget Skandia. Och sen kom jag inte därifrån tillbaka till studierna. Och ja, sen kom jag vidare på vad som hände sen. Oerhört spännande cliffhanger. Den ska vi plocka upp på. Side som också har en väldigt spännande bakgrund. Hur var du i gymnasiet? Jag vet att du spelade lite schack. Ja,
Jag har alltid gillat böcker, så jag begravde mig i en massa böcker och satt i biblioteket hela dagarna. Så att jag blev entreprenör ganska sent, relativt sent i alla fall, så vid 30-årsåldern ungefär. Så det var där någonstans det började. Jag började intressera mig för att bygga bolag. Så man kan börja lite olika åldrar, men jag tror det viktigaste är att göra det man tycker är verkligen roligt och någonting som man brinner för, och det har jag gjort oavsett om det har varit entreprenörskap eller om det har varit, jag var forskare innan då, så doktor i kemi, så doktorerade på Stockholms universitet, så det var också liksom, ja, jag tyckte verkligen det var roligt, så att någonting som man tycker är roligt, då jobbar man verkligen, då jobbar man hårt med det. Tycker man inte att det är roligt, då är det pest och pina. Så. Du ser mer ut som en rockstjärna idag än som doktor. Ja, jag ser inte så akademisk ut idag kanske. Nej, men det, man vet aldrig vad som lurkar på insidan. Det ska bli spännande. Måste prata med hans stylist. Ja. Det har kostat lite det där. Han är för snygg. Det är alltid kul att höra, och jag vet att det finns mycket som gömmer sig som sagt under skalet hos dig. Många drivkrafter och spännande ögonblick som du har varit med om som har föranlett det. Ditt bolag heter Serendipity då, som du kanske får berätta lite mer om strax. Men innan så, Jonas, du har ju också en cool liten historia. Känns, jag vet inte. Du var begravd i böcker, men för dig... Nej, men precis. Jag var kanske inte begravd i böcker i gymnasiet. Jag gick 5 år på gymnasiet. Och på den tiden så hade man en skala från 1 till 5. Där 1 var väldigt dåligt och 5 var väldigt bra. Och jag låg någonstans mellan 2 och 1, vilket var väldigt dåligt i början av gymnasiet. Och ägnade mig mer åt att festa och träna och leka med mina kompisar än att vara speciellt duktig i början. Och lite poängen här är väl att nu när vi träffar massa ungdomar är ju att det är inte alltid så att man har en rakt, en spikrak väg till någonting. Jag hade ingen aning vad jag skulle göra när jag gick på gymnasiet. Alltså absolut ingen aning, förutom att jag visste att jag ville ha kul. Och det gick ju ut lite grann över studieresultatet. Ni ser ju oerhört prydliga och påknäppt ut där. Jag känner liksom så här. Ni ser ut som ni är redo och vet vad ni vill göra. Men nej, så jag tror att någonstans, så precis som sagt, så växte det fram lite grann under universitetsåren när man fick träffa lite folk som hade gjort bolag och man blir liksom lite pushad till det. Och det är väl ingenting att känna någon stress över. Sen är det ju superkul om man är i er ålder och redan nu börjar tänka på det. Det tror jag liksom, börjar tänka på det tidigt. Det gäller bara att man inte ska börja misströsta om det är saker som inte riktigt går som man vill. För det kommer, så kommer det vara för de allra flesta, tror jag. Att det kommer vara lite upp och ner i företagsbyggandet. Så att jag kom inte igång förrän efter gymnasiet. Men har under min uppväxt alltid, förutom då ett litet glapp där under gymnasieåren, faktiskt försökt göra mig bästa, och precis som Gunilla, alltid hållit på och varit lite klurig i hur man kan tjäna pengar för att klara sig, hanka sig fram när inte mamma och pappa vill hjälpa till tillräckligt mycket. Och alltid faktiskt försökt göra mitt bästa, vilket jag tror är en ganska viktig del i varför jag sitter här idag. Och det tror jag också är någonting som ni alla har gemensamt. Ni vill leverera och ni gör ert bästa under kanske lite längre tid än många vanliga. Men det visar ju också på att det är möjligt. Och jag är lite nyfiken på så här, hur orkar man vara så högpresterande? Man är trött ibland och man känner liksom att så här, fan, det är så himla viktigt att orka ligga kvar. Och Gunilla, du har ju liksom verkligen legat kvar och orkat. Vad får dig att känna liksom så här, det här är värt det? Alltså för mig var det verkligen viktigt att visa att jag kunde förändra, att jag kunde göra skillnad. Sen i grunden så, jag tävlingssimmade när jag var ung, och jag tror att idrotten är en väldigt, väldigt bra morot och drivkraft. Man lär sig väldigt mycket disciplin. Och för mig fanns det inte ett alternativ att misslyckas, för att jag hade ju sålt mitt hus och hem och möbler och säng. Hade jag misslyckats så skulle jag bli uteliggare, och det var inget bra alternativ. Så det fanns bara ett alternativ, och det var att lyckas till vilket pris som helst. Och det finns ju inga genvägar i framgång, utan det är ett stenhårt arbete med blod, svett och tårar. Och jag har förlorat
allt jag äger två gånger om. Och när jag var 34 år och var luspank igen med en skuld på 10 miljoner, tänkte jag kommer aldrig komma tillbaka. Hur ska jag fixa det? Och idag har jag ett bolag som omsätter 6,5 miljarder i 25 länder. Så att allting är möjligt. Och kan jag, så kan alla ni här ute. Det är fantastiskt att höra. Jag bara ger en spontan applåd. Alltså. Det är så bra. Och så undrar man lite så här. Vad, jag vet att du har gjort några fantastiskt inspirerande steg. Jag vill ta dig tillbaka lite till din ungdom. När man liksom, kanske ändå det kom en idé där. Och pang, och så kände du bara, nej, nu kör jag. Det var på Skandia. Och sen så gjorde du en höger vänster. Kan du bara berätta lite om det ögonblicket? Liksom det här. Alltså, det kom ett ögonblick då man kände att nej, men nu måste jag. Hur var det för dig? Ja, och för mig var det, som jag berättade förut, jag skulle bli advokat och spöa skiten om min storebror, för det var mammas ögonsten och han var den enda som var någonting ha i familjen ungefär, och jag var ju bara tjej och inte så mycket värd. Men då, när jag tog det här sabbatsåret och hamnade på Skandia, då upptäckte mina chefer egentligen att jag hade en talang som jag inte hade någon aning om själv. Jag var väldigt duktig på att sälja. Och i Sverige, som ni säkert vet, så är det fult att sälja. Vad tror du att du är en säljare? Det är ingen som säger att jag ska bli säljare när jag blir stor. Men det är faktiskt det finaste yrket som finns, tycker jag. För det är Gunilla har rätt. Det är viktigt. Ja, det är extremt viktigt. Men då upptäckte mina chefer att den där tokstollen i Göteborg, hon verkar kunna någonting som de andra inte kan. Och först försökte man hitta fel, att jag sålde ju inte dubbelt så bra som den som var bäst innan mig, utan jag sålde 10 gånger bättre. Och de bara, vad är det hon gör? Först så säger man så här, men hon fuskar, för det är omöjligt. Och sen såg de att, nej, det gick ju inte att fuska, för mina kunder betalade in sina försäkringspremier. Och sen börjar man säga, nej, men hon... Vad gjorde du för något då som var så särskilt? Var, nej, det bara intensiteten? Nej, alltså det handlar om kontinuitet. Hela tiden, varje dag, göra samma sak. Jag hade inga toppar och dalar där jag pikade och sen rasade jag. Utan jag var på en ganska jämn nivå hela tiden. Så att det handlar ju om kontinuitet, att aldrig ge upp, men också se människorna. Jag älskar människor. Det är faktiskt min största drivkraft. Det är därför jag är här med prins Daniel idag. För att det här är fantastiskt kul att få träffa alla er. Men att mötet med människor, och i varje kundärende som jag hade, då var det jag och kunden. Jag tänkte inte på någonting annat än med mig och den här kunden. Och det blev väldigt bra. Och sen då när man sa att okej, hon fuskar inte, hon fjäskar, hon jobbar mer än de andra. Det är fan orättvist. Men det är fritt framför alla att jobba hur mycket man vill. Och till slut då, när man inte kunde bryta ner det heller, så sa nu har vi kommit på det. Hon är invandrare. Hon fattar inte att hon inte får förstöra kodet och jantelagen. Så att man ska hitta en anledning till varför någon är duktig. Men det handlar om hårt arbete, aldrig upp och brinna för det man gör. Och jag upptäckte att det här var så roligt. Jag verkligen brann för mitt arbete. Och brinner ni för någonting tillräckligt mycket, då blir det väldigt bra. För ni kommer hitta vägar och möjligheter som oftast ingen annan har gjort, för att de ser ju så negativt på allting. Men om ni tänker positivt, så blir livet så himla mycket lättare och roligare. Alltså det... Får jag fråga en sak? Självklart. Vad tycker ni är fördelen med att driva bolag? Om man väljer mellan att bli anställd och att driva bolag, kan ni inte berätta lite här? Alltså jag har varit anställd åt någon annan så att säga 3 veckor i mitt liv, och det var till min morbror, och det gick inte så där jättebra. Så jag förstod att det var inte riktigt min grej. Så att jag tycker friheten att kunna jobba med det man vill, det är det som är helt fantastiskt. Och bestämma sen när man själv jobbar, för det måste man ju göra, men också bestämma när man kommer in och när man är ledig. Ja, sen är man ju nästan aldrig riktigt ledig. Så att man har liksom ansvar gentemot många olika personer. Det är anställda, det är investerare, det är liksom det är kunder. Så att man går och händer någonting, så är man som ägare liksom, man måste ändå vara där och ta tag i saker och ting. Men samtidigt så bestämmer man själv lite grann liksom när man jobbar och när man tar ledigt, som man inte liksom är även. Så att jag tycker den friheten att kunna välja. Och där tycker jag att det är många som känner kanske att det är, ja, men jag vågar inte ta det steget och det är för riskabelt. Men jag tycker att det är inte så riskabelt som man tror och
tycker. Det är många gånger en upplevd risk. Jämför man många andra länder så är Sverige helt fantastiskt i och med att det finns sådana skyddsnät ändå. Så att även om man misslyckas med det venture och det bolag som man ska driva, man vill driva, så man hamnar inte på en parkbänk ändå. Man liksom hittar säkert något bra jobb. Vi har så pass låg arbetslöshet och så i Sverige. Så att det är inte så stora risker som man många gånger tror. Det finns en, jag gör ibland en jämförelse om man står och ska hoppa ner i en simbassäng och det är en 10 meters hopptorn du ska hoppa ifrån och du, hela kroppen skriker att du inte ska göra det. Det är en dödsångest. Men tänker du efter rationellt så vet du att du kommer inte dö. Det kanske gör ont och du får kanske det blir magplask kanske av det. Men du kommer klara dig. Och det är just det här, är det en upplevd risk eller är det en reell risk? Och det tror jag att man måste vara bra på att kunna särskilja som entreprenör. Gud, vad intressant. Och ta de risker som är... Du åker kanske på lite blåmärken och skrubbsår, men du överlever. Kan man träna sig till det här, tror du, att liksom bli duktigare på att förstå vad som är upplevd, liksom verkligt och lite mindre? Ja, jag blev ju skolad av det eftersom jag var kemist. Så jag experimenterade mycket. Och då vet man liksom att... 90% av de experiment som jag gjorde var ju misslyckanden. Men det hände någonting under ett experiment, vet jag, som la grunden för hela imperiet. Ja. Berätta lite. Nej, så det var ju av en slump lite grann. Jag jobbade med ung men metallsmält och vid höga temperaturer. Löste in kvävgas i dem. Och så var det från 1800 grader skulle det kyla ner långsamt den här smältan, men så gick ugnen sönder så det kyldes ner väldigt snabbt och så utkom då världens hårdaste glas. Så det var en liten slump som gjorde att det blev startskottet. Så jag tog kontakt då med min barndomsvän Ashkan som var mer, han var mycket mer entreprenöriellt lagd. Supersäljaren eller? Ja, han var supersäljaren. Måste ha en supersäljare. Ja, exakt. Och det är också, tycker jag, kanske den viktigaste investeringen som jag i alla fall har gjort i mitt liv är just partnerskapet med honom. Mm. Att ha bra partner, det finns ingenting som slår det. För att när det är jobbigt så kan man stötta varandra och när det går bra så har man mycket roligare, tycker jag, när man är två. Det finns ju någon skrön om att man inte ska affär med sina kompisar som brukar komma upp ibland, men det gillar inte du, prinsen, det vet jag. Nej, men det tycker jag är helt fel, för att man vill ju lita på den man ska göra affären med och man vill ju dela både ansvar och ekonomisk risk med människor man gillar och som man vet att kommer finnas där när det blir tuffare tider. Så det är ju faktiskt skitsnack. Sen är det ju så att det kommer ju en punkt då, jag har ju jobbat med kompisar och jag har ju även sparkat kompisar, och det är ju någonting som är en viktig del i, om det är så att ni börjar bygga bolag, så är det ju det här att bolag utvecklas över tiden. Och de går igenom lite olika skeden, så först har man då kanske kemisten här och så tar man in supersäljaren, så måste man börja bygga bolag, börjar man lite andra människor. Och sen så förhoppningsvis så går det lite grann som man vill, och så har man ju, liksom en viss kompetensnivå. Och det är inte alla som kan liksom växa sin kompetens i samma takt som bolaget, så vissa slår ju ett tak. Och hamnar man där, då är det ju så att då kan det ju faktiskt vara så att en av de här personerna som har hamnat i det där kompetenstaket är din polare. Och då blir det lite klurigt. Men det går att hantera också om man är riktigt öppna med varandra. Och så tänkte jag lite grann på det här med att starta bolag som var första frågan. Nu går ju ni i gymnasiet, va? Yes. Och då kan jag säga att då finns det ju nollrisk. Så att då bor ni hemma fortfarande. Ni funderar fortfarande på vad ni ska läsa på universitetet. Alltså det värsta som kan hända är liksom, jag kan inte se något som är det värsta som kan hända. Alltså lite skam kanske om ni gör någonting så här, men det är ju roligt. Sen så börjar ni på universitetet och då har man ju lite studielån och så där som man tar. Och då säger jag så här, samma sak, det är noll risk. Alltså någonstans är det liksom avvägningen mellan att plugga lite mer och faktiskt jobba med någonting. Och det som vi vuxna här nere då kallar, det är när man liksom bygger bolag efter att man faktiskt har börjat jobba och har tagit lån på bilen och huset och lite så här som era föräldrar har. Det är liksom att man måste börja moonlighta. Det är lite tuffare, för då har man liksom lite jobbiga unga kanske och så har man lån som man måste betala. Och så då måste man ha ett jobb som betalar de där räkningarna.
Och så måste man jobba extra med sitt, liksom, sin affärsidé på natten eller på kvällarna. Moonlighting. Det är jobbigt. Men även det går. Och jag skulle säga så att om ni tittar på era liv nu, om ni funderar på det här nu. Det här är någonting som jag har gått och funderat på. För jag har nu 7 stycken av mina närmaste vänner har alla hoppat av sina välbetalda, riktiga jobb som de har slitit med under studierna för att komma in på universitetet, för att sen komma ut och få de här jobben för att de hade bra betyg och var duktiga. Och så kommer de till den här nivån när de är 40 år. Så går de upp på morgonen, så tittar de sig i spegeln och så tänker de, vad fan håller jag på med? Jag har en idiotisk chef. Jag gör någonting som bara, det bara tragglar på så här. Och nu har jag bytt jobb 3 gånger och det blir liksom inte bättre. Och så har de bara sagt, nej, jag måste ta tag i det här. Och där är någonting, och vi sitter ju och äter middagar, så snackar man och så märker de att jag är lite gladare än vad de är. Eftersom jag faktiskt, även om jag kanske har jobbat ännu mer än vad de har gjort under många år, så har jag alltid någonstans ändå fått fatta mina egna beslut och ta ansvar för dem. Medan de har kanske haft idéer om att det här är alltså rätt för vårt bolag. Men så har du en chef som är osäker och okunnig och du kanske inte kommer överens med, som säger så, nej, men så ska vi inte alls göra. Och kanske av helt fel skäl. Och det är liksom någonting som knäcker människor. Och då finns det ju folk, jag skulle säga i min föräldrageneration, 40-talisterna, som var väldigt bra på att liksom kladda över lite färg på spegeln som slapp se det där. Och så gick man vidare. Men jag tror att ni som är unga nu, ni ställer mycket, mycket högre krav på era liv och tänker på det här, liksom, att man lever faktiskt bara en gång. Och där kan jag lova er att vara egen tillsammans med lite människor som man själv kanske har rekryterat eller kompisar. Det är fantastiskt. Skitjobbigt, superspännande och utvecklande. Och den enda man kan skylla på när det går fel är en själv. Och det är fantastiskt. Vilken fantastisk. Det tycker jag var väldigt bra. Otroligt bra. Och det är ju så himla viktigt, tycker jag. De här vinklarna, just så här, hur ska man se på sin situation? Är det jobbigt eller är det bra? Liksom? Och vi kanske behöver i större utsträckning sätta vår situation i relation till rätt sak. Alltså alla tillhör ju den promillen i världen som har det bäst bara genom att vi finns i det här rummet och bor på den här platsen i världen. Och det kanske, jag lärde mig mycket, ta åt mig alltså. Det är, med mening och vad som skapar mening, det är så stora frågor men också viktiga frågor. Och kanske om man hamnar i en situation när man lägger ett helt liv på någonting och så blir man inte nöjd, det känns liksom meningslöst. Hur många dagar jobbar man ett liv egentligen? Det är, man jobbar från att man är 25 till 35, 45, 55, 65. Man jobbar typ 40 år. 40, 45 veckor per år. 45 veckor. 9-10 000 dagar i ett liv. Då är det ju rätt viktigt att man känner lite glädje, precis som Jonas säger. Jag vill spinna vidare på det här. Och faktum är ju att det är inte så dramatiskt. Ibland kan man ju tro att det är så dramatiskt, och det kan ju vara mellan varven, med att driva företag. Det är ungefär som allting annat, att man har sin to-do-list, vad man måste göra, så bet man av punkt efter punkt, så dyker upp ett nytt problem, ja, men då måste man ju hantera det. Så det är ju ingen som är entreprenör som tycker att man går och är nervös hela tiden, utan det har man ju inte tid med, utan man ser ju möjligheter och känner glädje och man ger energi till sina kompisar och partners. Eller det är okej att vara ångestdriven också. Jag är oerhört ångestdriven. Den jagar mig. Och det är ju lite så här, vi är svenskar, så vi har ju Luther som sitter här. Så är det de här månaderna när det är lite jobbigt, så här, det hugger han en lite grann i halsen och så säger han liksom upp och jobba. Och det tror jag, det är ett av skälen till att vi har så otroligt många svenska framgångssager över många, många år. Att folk liksom biter ihop. Men idag har det aldrig varit enklare att starta bolag. Jag skulle säga att det är liksom fantastiska möjligheter att göra det nu. Både liksom för att det finns teknik så det är enklare, men också att det finns ett nätverk som sådana här saker. Kan ni inte berätta lite vad ni har gjort? Lite, bara en minut var. Berätta vad ert bolag är. En minut till Gunilla nu, va? En minut, Gunilla. Får jag bara snabbt säga att jag inte för att man ska hoppa av skolan och starta företag direkt. Det är faktiskt inte jag. Utan jag tycker att ni ska skaffa en arbetslivserfarenhet först. Och där kan ni också komma på er affärsidé och se möjligheter som ingen annan har sett. För det var där jag fick min affärsidé, och då kom jag till det
jag håller på med. Det jag såg på Skandia på försäkringsbolaget att man inte riktigt tog hand om kunderna på ett bra sätt. Så jag bestämde mig för att bygga ett kundserviceföretag i världsklass. Och vi sköter idag kundtjänst för allt ifrån Apple till Netflix till Samsung till Tele2 till Comviq till Skistar till alla möjliga företag. Så det håller mitt företag på med. Sen är jag investerare så jag går också in och investerar. Så om någon här har en briljant affärsidé och som ni vill pitcha på mig så är ni varmt välkomna att göra det. Så jag är också investerare och sen så driver jag fastighetsbolag. Wow. Jonas, det kan du inte klaga på. Det här var rappt. Nej, jag är så imponerad. Ge en applåd. Ja! Jonas vill ju helst, han skulle helst vilja vara här helt själv och inte behöva dela utrymmet här på scenen. Då är jag lite stressad att Gunilla är lite väl dålig. Jag såg det på pappret, jag bara nej, inte igen. Ja. Jag är så glad att höra. Det blir så imponerande när man verkligen förstår vad det är ni har gjort. Alltså det är på riktigt faktiskt. Det man kan garva oss här, men det finns företag idag här på scenen som omsätter miljarder. Som alltså bidrar på riktigt i våran BNP, som ser till att våra föräldrar eller vi när vi blir sjuka kan få hjälp. Och jag tycker faktiskt ni är liksom oerhört stora som kommer hit och delar mer av det. Och Said, om du kör din snabba som ändå... Ja, Serendipity är en företagsgrupp, 10 bolag. Vi levererar allt ifrån bromsskivorna till McLaren-bilarna som vi levererar. Vi gör en del medicintekniska produkter, bland annat en väldigt häftig kateter som bokstavligt talat räddar liv varje dag för personer som åker på hjärnblödning. Och vi är runt 2000 anställda, säljer produkter i 80 länder runt om i världen. Den korta versionen. Ja, men jag tycker ändå det finaste ni gör är väl ändå ni är inne och jobbar med djur. Ja, det ligger mig varmt om hjärtat. Han är ju kattälskare, Said. Kanske ser lite cool och tuff ut, men han är ju riktigt mjukis. Nej, så vi utvecklar och levererar en del läkemedel för till hundar och katter, bland annat hundar och katter som blir allergiska. För sig själva eller? Ja, alltså de kan bli allergiska mot vad som helst på samma sätt som vi blir. Så att, det är jobbigt att vara pälsallergiker som hund. Nej, så. Du känner det bra Jonas att man blir allergisk mot sig själv ibland man går på för mycket? Ja, det är klart att det. Ibland är man för jobbig för sig själv. Det är så fascinerande. Nej, och jag har inte jobbat så mycket heller i med vanliga jobb, men jag har varit med och startat ett bolag som heter Tradera som fortfarande finns här i Sverige, och sen så sålde vi det till eBay och då fick jag jobba åt ett vanligt bolag, eBay som är ett stort amerikanskt bolag, och då var det jobbigt i livet för det var jättetrist och då fick jag inte bestämma själv längre, så då slutade jag där och flyttade till Ryssland och startade Avito som är ett Blocket, Hemnet, Jobline. En stor, jättestor sak. En av världens största internettjänster. Så vi inte bara omsätter miljarder, vi tjänar miljarder också. Det är inte så många bolag som är. Och det startar vi från scratch. Vad tjänar bolaget varje dag? Ja, men det vi gör nu, vi gör väl en 6 miljoner spänn i vinst om dagen ungefär nu. Startat från ett rum utan någonting i Moskva. Ta det dit! Jag kan fortfarande inte prata ryska. Det går att göra det. Och jag lovar det, jag är inte speciellt smart. Så att det är liksom en... Nej, det är på riktigt. Det här är ett fantastiskt ögonblick. Alltså, du är alltså i Ryssland, du sitter i ett rum och någonstans så sker... Så sker det här. Sker det här. Det är faktiskt mot alla odds. Det är många som... Och där kan man säga, då kommer man tillbaka till det vi pratade om, att med lite så här skammen, man gör någonting som är kanske lite förhastat. Att man liksom drar iväg till Ryssland. Och jag är ju lite äldre än vad ni är. Så på vår tid så var det i Ryssland liksom, det var ju jätteläskigt. Det är fortfarande lite läskigt. Men då var det jätteläskigt. Och då tyckte framförallt mormor att det var jätteläskigt. Eftersom hon växte upp under kriget och ryssarna var liksom... Så att hon började gråta och... Ja, egentligen ingen fattade någonting eftersom jag aldrig hade varit i Ryssland och flyttade dit direkt. Och inte kan fortfarande inte ryska. Men det är någonstans... När man gör såna här knäppa saker, då är det ju lite samma grej där. Vad är det värsta som kan hända? Det är för att jag får flytta hem till Sverige. Och så får man...
får man vara påhittig och leta lite grann i sina nätverk och hitta folk som kan hjälpa en. Och sen så steg för steg så har det här blivit ett, ja, som ett megablocket kan man säga, på 10 år. Hur visste ni att ni hade en bra affärsidé? Nej, men den var ju fel från början också. Så det är ju det. Man måste vara liksom ärlig med de här grejerna. Det är ju så att saker och ting är väldigt, väldigt sällan rätt från början. Man kan ha en idé om någonting och jag tror att det är viktigt att man är väldigt ärlig med sig själv och ifrågasätter. Det är det värsta som finns. Och där kan vi säga att det är väl lite grann med... Jag har ju jobbat med folk som har jobbat som konsulter och så här, och de är ofta väldigt smarta och har läst på alla bästa universiteten och haft bästa betyget och fått de här jobben. Men det betyder liksom inte att man är den bästa entreprenören, utan det är lätt att man fastnar i olika sektorer, men vi har bestämt att vi ska göra så här. Och när vi kom till Ryssland så hade vi bestämt att göra på ett visst sätt, som var liksom en liten blandning av Blocket och Tradera, för det kunde ju vi. Men det funkade liksom inte alls i Ryssland, på grund av att Ryssland är ett ganska stort land, det är världens största land. Och då var man tvungen att tänka om. Så när det inte funkade, då liksom skruvade vi om den här modellen. Och eftersom det är på internet så är det inte svårare än att man ändrar hemsidan lite grann utifrån det som funkar. Som vi tyckte, liksom, när vi såg att det började funka lite grann. Och sen tog det fart och så fortsatte man med det. Så det här bolaget har ju utvecklats på sätt som man liksom, jag aldrig hade kunnat föreställa mig. Vi omsätter liksom, vi snurrar ju idag ungefär 10% motsvarande av rysk BNP. Alltså det är såna enorma mängder varor och fastigheter, allt snurrar genom det här systemet. Och det hade man ju aldrig kunnat föreställa sig när vi började med faktiskt att sälja mest katter och hundar. Det var liksom det där det började. Men är inte det liksom generellt att det man börjar med, det är sällan det man gör om 10 år? Och ert företagsnamn, det är väl... Kan du berätta lite om det? Ja, nej, men serendipity betyder just det, att det är lyckosam slump. Och jag tycker egentligen inte bara affärer, jag tycker livet i största allmänhet är serendipitetsdriv. Vi planerar någonting, men det blir någonting helt annat oftast. Mm. Så, och man lyckas mycket bättre genom att ha öppna sinnen och inte fokusera allt för mycket på det som man planerade, utan se var man liksom hamnar i ögonblicket och se de möjligheter som dyker upp. Så, ja, så att... Det kan ju vara också ett hinder och en barriär om man sitter, man är ung, man är jättesugen på att starta företag och man tänker så länge och så mycket på affärsidén, så att det är nästan hämmar en, för man tror att man måste ha ett nytt ut och testa, och då är det bara, eller hur? Det är bara sätta igång. Kör igång någonting. Beställ billiga telefonladdare från Kina och sälj dem lite dyrare. Jag menar, bara så att man kommer igång. Jag tycker det är en bra idé, men... Men jag tycker det ligger... Bra tips! Hör det nu? Makes a long stab, så man kan sitta i den. Ja, men det är alldeles för många som kanske sågar sina idéer själv eller liksom är för kritiska mot sina idéer. Och det, jag tycker, låt världen såga det istället. Så gå ut och testa. Liksom. Det är inte värre än att det inte funkar. Så... Och lyssna inte för mycket på andra. Jag menar, ni tänker liksom svensk person flyttar till Ryssland, sätter sig i ett rum, inte kan ryska och inte känner någon. Då är det många människor som är lite skeptiska. Och det där är liksom... Det kan man faktiskt vända till en drivkraft. Eller om man är, det är ju en personlighetsfråga. Och jag tror att liksom... En person som Gunilla, som jag träffat några gånger, jag tror att hon skulle bara sett liksom möjligheten i det. För att då får man vara i fred lite grann också. Det är lite så. Och det är ingen nackdel att få vara i fred. Men det är också jobbigt såklart när alla liksom säger till en så här, du vet, åk hem, det här kommer aldrig funka. Men jag tycker så här, vänd det till en drivkraft. Det blir ju verkligen en drivkraft. Jag hade ju precis den situationen när jag var 28 år. Jag hade förlorat alla mina sparade pengar i IT-kraschen 2000. Jag hade dock ett välbetalt jobb på Skandia, men gjorde som du sa där, att jag valde att säga upp mig från det här fantastiska jobbet och sälja allt jag ägde, hus och hem, möbler, satsade allt i aktiekapitalet i bolaget och sen skulle jag etablera mig. Och det var faktiskt mellan Umeå och Skellefteå som var mina val. För jag ville ha en ort som hade högskola, hög arbetslöshet bland duktiga, välutbildade människor.
ett bra upptagningsområde, men jag ville också ha den norrländska dialekten, för att i kundservice-sammanhang så är faktiskt den norrländska den mest trovärdiga dialekten. Men sen vill jag ha storstad i Norrland, och det är ju både Umeå och Skellefteå som storstäderna. Men när jag skulle starta det här bolaget så gick jag till alla storbankerna och sa: hej, här är jag, Gunilla heter jag, kommer från Göteborg, jag behöver ett lån på 7 miljoner och jag ska bygga det här bolaget. Tror ni att jag fick något lån? Nej, alla skrattade ihjäl sig åt mig, inklusive Almi här uppe. Höll på att skratta ihjäl sig och fråga: när kommer han som bestämmer? Jag bara: det kommer ingen han, det är jag. Och de bara: titta, ska du starta det? Ja, lilla jag ska starta det här. Så ingen trodde på min affärsidé och ingen trodde på mig. Och dessutom har jag en branschförening som är bara män som sitter i den här föreningen. Och de här killarna hade så roligt åt mig, för att de hade då bestämt sig att slå vad. För att jag sa att jag ska bygga kundtjänst på ett helt annat sätt, med en kvalitet som ingen hade gjort innan. Så den snällaste killen gav mig 3 månader innan jag skulle gå i konkurs. Och då förstår ni vad som händer med en vinnarskalle som jag. Bara: okej, okay, sitt ni där grabbar och skratta åt mig, så ska vi se vem som skrattar sist då. Och så att, precis som Jonas säger, att när någon inte tror på dig så ger du ändå samtidigt en drivkraft, och som killarna har sagt så har ni världens bästa skyddsnät. Det är ju så enkelt, ifall det går åt helvete så kan man alltid få ett jobb igen. Ingen behöver bli arbetslös i Sverige om man inte vill vara arbetslös. Så enkelt är det faktiskt. Frågor från publiken då? Är någon som vill eller vågar säga något? Ni har ju inget att förlora. Vad är det värsta som kan hända? Exakt, att vi skrattar åt er. Att ni får ett dåligt svar. Ja, känner vi att någon vill säga någonting? Så... Här har vi på... Hej, jag har mest en fråga till dig Jonas. Hur blev det Ryssland? Alltså, var det sådana affärsmöjligheter eller var det bara Ryssland? Det känns konstigt, det tar vi. Nej, men det var faktiskt, det fanns ingen, hade aldrig varit Ryssland. Jag hade liksom ingen tanke på Ryssland överhuvudtaget, eftersom det var ju min fiende när jag gjorde militärtjänst, vilket jag tyckte var oerhört kul. Så det var så att när bolag Tradera såldes till eBay, så var det och eBay är ett amerikanskt bolag, de är väldigt noga med sina avtal bland annat, de är noga med mycket, som var ungefär så här liksom, så här tjockt, och där stod det att från början stod det att jag inte fick göra någonting någonstans i hela världen under ett antal år, och sen så tyckte mina advokater att de tjänar ju pengar på timmar, så de sa att det här ska vi bråka om några timmar. Så då sa de att nej, men det här funkar inte, utan det måste ju finnas något ställe i världen som man får starta en business på som inte ni bryr om. Och då var det liksom 2 ställen i världen som var stora marknader där de inte hade någon riktig verksamhet, och det var Ryssland och Indonesien. Och Ryssland ligger lite närmare. Så jag vill bara slå ett slag här nu för de här enorma analyserna. Jag tycker det är så fascinerande liksom, hur ni har tänkt, och Gunilla liksom, men jag ska ha den här dialekten och jag ska liksom hitta de här områdena där det finns, alltså, det är så imponerande bara att, och sen gå på det, så fascinerande. Varsågod, hade du en fråga? Nej, förlåt, jag såg inte. Vi kan ta en fråga däremellan bara. Så. Ja, men vi har mikrofonen. Ju. Hon har micken där, du kan också. Ja, hej. Jag undrar, vad, en fråga till er alla egentligen. Vad är den största utmaningen som ni har haft och hur har ni löst det? Hittills. Bra fråga. Alltså jag skulle säga, för mig som startade en verksamhet i Norrland och kommer från Göteborg, det var nätverket. Att jag kände ingen i Norrland och jag kände verkligen ingen i Stockholm. Jag var ju från landet Göteborg. Det var en stor utmaning, för att det har jag lärt mig senare i livet, att allting handlar om nätverk, kontakter, relationer. Och att jag till slut fick ett lån på 7 miljoner, det var ju för att kommunalrådet i Skellefteå ville så gärna att jag skulle starta där och inte Umeå, för det är ju fight mellan de här 2 städerna som ni vet. Så det var ju bara det jag kunde trycka på, att jag fick det där lånet, i och med att jag hade inget nätverk, jag hade inga riskkapital, jag hade inga vänner med mycket pengar. Så det var en stor utmaning. Så det skulle jag faktiskt verkligen råda er alla som vill bli företagare, att skaffa en mentor. Skaffa en klok person som har varit med lite längre än er och ha som en bollplank. Och det kanske är värt att nämna att många vill bli mentorer också. Absolut. De flesta man frågar, och man har ärligt uppsåt, har jag märkt under den här resan, vill verkligen hjälpa till. Så att det, ofta är det inte längre bort än att just ställa frågan. Vem hade du som mentor? Jag hade ju ingen, men om jag
Idag så skulle jag verkligen råda. Jag önskar att jag hade mentor. Sen är det så att det går inte att komma ifrån gender, att det är skillnad mellan män och kvinnor. Det är mycket mer riskkapital till män än vad det är kvinnor. Och det är 100 gånger tuffare som tjej att ta sig fram. Jag menar, bara alla mina möten som jag haft, allt ifrån banker till investerare till allt, när de skrattar att lilla jag kommer där. Så att jag har ju fått bevisa så mycket mer att jag kan mot vad killarna har fått göra. Men kan du ha banat väg nu? Och att det är så mycket... press på, jag menar, jag tänkte medial press, som man lyfter fram mer tjejer idag än man gjorde på din tid. Absolut, absolut. Och det tror jag verkligen. Och sen då kan jag ju bara uppmana er tjejer att verkligen hitta en bra kille som inte har mindervärdeskomplex, för att ni som tjejer är de som gör kanske mest karriär. För det är min bästa investering jag har gjort i mitt liv, att jag träffade min man och att han inte hade problem, för att jag gjorde mer karriär än honom och jag tjänade mer pengar än honom. Och tack vare honom har jag kunnat kombinera mitt entreprenörskap och jag har 4 små barn idag. Det är helt fantastiskt. Du är helt fantastisk. Exakt. Otroligt. Det är jätteroligt att höra. Och jag får ett svar på era utmaningar. Jag har utmaningar. Nej, jag tycker det är fortfarande, det är alltid den största utmaningen för mig har varit och är fortfarande att hitta riktigt bra människor. Alltså, när man väl hittar bra personer, då ska man hålla fast vid dem, oavsett om det är som partner, om det är som mentor eller om det är... Ja, det tycker jag. Och jag hade turen att ha en bra mentor. Jag vet inte om ni känner till Anders Wall, som varit... Han har genomgått många både upp- och nedgångar i näringslivet i Sverige genom olika tider. Och han hjälpte oss väldigt mycket genom olika situationer. Hur började det? Hittade du? Varför blev det han? Nej, vi ringde upp honom. Så enkelt var det. Så det är inte konstigare än så. Vad var det värsta som kunde ha hänt? Nej, men alltså, vi ringde honom så här, du, vi vill träffas, och han visste inte vilka vi var, men vi lyckades få till ett möte och så var vi och presenterade för honom. Och det var liksom, ja, han tyckte det var intressant, och så, men det hände inte så mycket, för han ringde upp oss typ 1 år senare. Och sa, du, jag har gått och tänkt på det här nu. Det tog honom 1 år att tänka klart, så tydligen. Och det vore kul att träffas igen och höra mer. Och sen så träffade vi honom igen och så började vi jobba ihop. Och det är det jag tycker också, att det är en utmaning att hitta riktigt bra människor i olika sammanhang. Men det är också sån glädje när man väl bygger djupare relationer med de personerna. Hur gör du utmaning? Nej, men jag vet inte. Alltså, det har varit några stycken. Jag tror att det finns hur många utmaningar som helst. Men jag tror att det viktiga är att ha med sig att det går faktiskt att ta sig igenom de mest konstiga utmaningarna faktiskt. Om man bara orkar vinna, som Ingmar Stenmark sa. Bra uttryck. Det känns ju som att ni allihopa har en enorm förmåga att just anpassa er. Jag kommer ihåg den där Stephen Hawking, som tyvärr gått bort, han hade något quote som var så här: intelligence is measured by your ability to adapt. Och att liksom var och en av er har liksom förvandlats, kanske själva också liksom, under den här resan. Och idag så känner jag vet inte hur ni känner, men ibland så just relationen med sig själv, att man kanske inte alltid är ärlig och att man inte är så snäll mot sig själv. Alltså, jag är ju snäll mot alla andra, utom mig själv. Det är jättekonstigt. Och hur har ni gjort för att liksom peppa er själva i allt det här? Har ni någon mantran? Liksom, säger ni något när ni kliver upp på morgonen? Jag är lite nyfiken på det. För att någonstans så är ju den här kraften att ta sig igenom allting jätteviktigt, oavsett om man blir företagare eller bara så, om man vill leva ett någorlunda vettigt liv. Och jag pratade lite om affärsplaner och vi har hört lite grann om motstånd som man möter, och att liksom lära sig att hantera motstånd och till och med vrida om det till någonting som blir positivt. Det kanske är en konst lite grann. Men poängen, eller vad jag vill komma fram till med frågan, det är väl lite: hur gör ni för att bli ert bästa jag? För var och en av er är väldigt duktiga, känner jag. Det är inte det. Jag skulle säga så här, att när ni börjar med någonting så är det så här,
Naturligt är ju att göra det med någon man känner kanske till att börja med. Och det kanske är en kompis eller någon man träffar här i skolan som man är bekant med. Eller att man sen rekryterar någon. Och det är liksom en huvudregel, så här, rekrytera folk som är bättre än dig själv. Våga liksom, alltså våga faktiskt fråga så att jag menar, jag har ju sparkat mig själv från jobbet som vd för det här bolaget bara för att det bolaget är så stort nu, så jag tror inte att jag är den mest liksom väl lämpade för att driva det bolaget. Och jag tror att i stunder av när det är tufft att ha liksom någon, och det behöver inte vara en kompis, men det alltså kan vara en person som man jobbar med som man faktiskt kan vara väldigt ärlig med och som är ärlig tillbaks. Det får man väldigt mycket både så här självrannsakan och energi, och man rör sig framåt. Jag tror att när vi ser misslyckanden, nu ska jag ge lite kritik. Det här är ju väldigt politiskt inkorrekt, men jag träffar ju väldigt mycket entreprenörer. Vi har ett investmentbolag idag som har gjort en massa investeringar. Och då träffar vi en del tjejteam. Och det här är någonting som debatteras med min fru som är en väldigt framåt kvinna. Och då är det som ett problem som vi har stött på lite så här empiriskt. Det är att tjejer i grupp kan ibland vara lite så här, jag ska synas och prata mest. Gunilla är ju själv. Men att man istället för att liksom så här, att man faktiskt lyfter varandra både i bolagsbyggandet och lyssna på varandra och verkligen liksom är ödmjuk inför varandra. Och där är, skulle jag säga, de tjejgäng och de killgäng, där är killarna oftast lite som coolare. Och det är bara en sån här, det är ju jättefel att säga för man kan inte generalisera, men det är liksom någonting som är super, super viktigt, speciellt när man träffar folk som ska investera. Man får den här harmonin, man känner det här gänget tillsammans kommer liksom lösa problem utan att halshugga varandra. Killarna kommer kanske inte coolare, men de är bättre lagspelare, skulle jag säga. Och det börjar redan på dagis. Ja. För det såg jag, men min dotter var 3 år, så såg jag det här maktspelet mellan små flickor. Hur vidrigt det är redan där. Och sen medan killarna, alla leker och spelar fotboll med varandra. Så att där är det börjar tidigt med att de är bättre lagspelare. Ja, eller mix komma till den där, vi har en fråga här publiken innan bara som en kommentar. Mm. Det är ju faktiskt bevisat att just mångfald ur alla aspekter bidrar till en bättre affär. Eller? Och det betyder ju inte kanske att vi har några bruna och några blå ögon i laget, utan det betyder att vi har en gruppsammansättning som består av olika människors kvaliteter. Och tillsammans när vi accepterar och tolererar att vi är olika kan vi prestera bättre i grupp. Det främjar kreativitet, det främjar innovation, exakt, det främjar välmående. Och när vi mår bra i gruppen, då är det lättare för gruppen att prestera. Så att det tycker jag också är väldigt intressant. Var och en av har bra idéer, men är också bra människor. Människan kommer tillbaka hela tiden. Hur viktigt är det att ha ett bra tid? Nu släpper vi fram frågan, tycker jag. Förlåt. Yes, tack så mycket. Jag tänker då, ni som har jobbat så hårt och så mycket, hur har ni löst det här med familjen och relationer till dem? Jag tänker, det tar ju mycket tid. Jobbet tar mycket tid. Hur har ni... löst det helt enkelt? Alltså jag kan säga så här, jättemånga av mina vänner som är entreprenörer är skilda idag. Och jag kan inte skönmåla det. Det är jättesvårt. Det är verkligen det. Det är ju så otroligt hårt arbete, men samtidigt är det fantastiskt. Jag skulle ju aldrig vilja göra mitt liv på ett annorlunda sätt. Men det är många som får uppoffra familjen och det blir skilsmässor och så. Om du inte har en partner som också inställt på att okej, vi kommer ha svintuffa år tillsammans. Det här är ett lagspel. Det är vi tillsammans. Ja, men i mitt fall så var jag lyckligt lottad. Min man gjorde karriär i finansbranschen, men han slutade faktiskt för min skull och började jobba i mitt företag för att vi skulle få livet att gå ihop. Så vi hade en agenda i familjen istället för 2 agender. Det var vår lösning. Men sen kan man ju också säga att ni har ju otrolig ambition kring och haft kring ert företagande. Det finns ju ett mellanting. De flesta entreprenörer i Sverige, de har ju snittlönen tror jag för entreprenörer är ju lägre än snittlönen för anställda. Mm. Så de flesta lyckas ju inte så här. Om jag sätter mig själv som för detta småföretagare, jag tycker att det är klart, under perioder jobbar man ju osunt mycket, men över en 10-15 års period så om man nöjer sig med att att inte erövra världen,
det finns liksom nivåer och insatsen är också därefter, som man säger. Kanske lite otydligt, men alla entreprenörer jobbar inte ihjäl sig och alla entreprenörer behöver inte offra familjen för att ha ett företag som man kan anställa och skapa arbetstillfällen och ha en lön själv. Ja, men jag tycker nu är vi här och slår ett slag för entreprenörskap såklart, men det är någonstans det är ett val man gör och alla är inte, det är inte så att alla ska springa och bli entreprenörer heller och det är inte alla som gillar att vara det heller, så att det är inte i alla fall när man bygger bolag så som kanske vi har gjort så blir det väldigt mycket en identitet också som man bygger. Man blir ett med bolaget som man bygger, så att det är väldigt speciellt på så sätt. Så att det är inte alltid helt enkelt med att få en relation att gå ihop. Men jag tror det är som en kul grej om man inte känner att man vill eller orkar eller vågar starta ett bolag och man kommer ut från gymnasiet, universitetet. Det är ju att hoppa på någon annan. Och det har ju visat. Vi har ju haft massa duktiga killar och tjejer som har jobbat åt oss under alla mina år som jag drivit bolag. Och jättemånga av dem var inte alls redo att ta det där steget i början. Men sen så får man liksom den här lilla vitamininjektionen av att faktiskt hänga i den miljön. Och då skulle jag säga att många kommer in, man har pluggat liksom då jättehårt och sen så gjort allting rätt. Och nu är det en jättekonkurrensutsatt värld så ni måste jobba mycket hårdare än vad vi gjorde. För att faktiskt få möjlighet att plugga och göra det man vill. Och där någonstans så kommer man ut i ett vanligt jobb så kanske man bara kommer in i någonting som är liksom väldigt stelt och liksom så här. Medan om ni kommer in i en tidig eller mellantidig fas i ett bolag, och det finns ju hur många sådana bolag som helst i Sverige nu, så alltså det sprutar ju ut nystartade bolag. Och bara komma in i den miljön kommer forma er. Så jag ser ju hos många av de killarna och tjejerna som har jobbat åt oss har ju startat bolag själva efter det. Väldigt framgångsrikt, även om de inte var redo just då. Så de har hunnit liksom lite äldre. Så då har de ju jobbat, men kanske inte jobbat i en traditionell miljö som en bank eller ett försäkringsbolag eller så. Så att det tycker jag är ett superbra liksom insteg. Spännande, det kan ju ta fart på olika sätt. Tiden har ju går ju fort när man har roligt och jag tänkte vi skulle plocka in en sista fråga från publiken här. Ja, okay. Min fråga är, har ni just nu några särskilda mål eller drömmar som ni strävar efter eller jobbar för? Och vad är de i så fall? Absolut. I mitt fall så är ju mitt företag globalt idag, så det är klart att jag vill vara nummer ett i världen i mitt område. Som det jag håller på med, det är min ambition. Yrkesmässigt är det som jag håller på med Transcom exakt. Men sen har jag ett annat stort mål i mitt liv och det är att jag har alltid parallellt med mitt entreprenörskap jobbat ideellt. Ända sedan jag startade exakt så har jag jobbat ideellt. Jag bygger barnhem just nu för 130 föräldralösa barn i Syrien. Och jag har precis för ett antal månader sedan startat en stiftelse tillsammans med Steve Angelo som heter Förvård Sverige. Där vi ska jobba med utanförskapet i Sverige, ensamstående kvinnor, utsatta barn och sådana saker. Så det är mitt största mål i livet sedan, att faktiskt ge tillbaka. Och att jag har fått en chans i livet, jag är så tacksam för. Och nu vill jag ge tillbaka. Nej, jag tycker jag gillar att lösa problem och jag försöker lösa problem lite här och lite där. Och det behöver inte alltid vara jättestora problem, men det kan vara också små problem. Vi kan inte lösa alla problem i världen, men vi kan alla lösa några problem i alla fall. Och det är lite grann min filosofi om hur vi kan ta världen lite, ett litet steg längre fram. Ja, nej, men jag satt i morse på planet och pratade med Leo som faktiskt, du skulle kunna sitta här och prata också nu, eftersom nu har du liksom gett in på den här banan också. Nej, men just att kunna ha möjlighet finansiellt och tidsmässigt helt plötsligt att faktiskt kunna träffa massor med entreprenörer, blivande entreprenörer och både liksom ge lite, eller svara på frågor lite som vi gör nu. För det, jag är ju så här, ge råd är svårt, men jag tycker att det är svårt. Men däremot kan jag svara på frågor och säga vad jag tycker. Och då blir det ju ett råd som man får göra vad man vill med. Och sen så kunna
backa vissa av de här personerna finansiellt. Även om det liksom rent logiskt inte är kanske dess, liksom det mest smarta man kan göra, eftersom det är så hög risk i alla såna här bolags startfaser. Jonas och hans kollega är de, om det är de som investerar i flest företag i Sverige eller i alla fall. Ja, men vi har gjort många investeringar. Och ja, nu får ni inte ringa mig, för nu har vi liksom sagt att vi ska bromsa ner lite till de här tidigaste faserna, för att det blir väldigt mycket jobb. Men det är superkul att kunna ha tid att kunna prata med de som har liksom börjat sin resa. Och det är ju liksom, och kunna också samtidigt kunna investera i saker som man faktiskt tror har gör lite nytta, inte bara för att tjäna mer pengar, utan som faktiskt gör lite nytta för världen vi lever i, som har det lite tufft nu. Du, det låter som att ni allihopa har stora planer fortsatt på hur ni ska fortsätta påverka världen. Och Prinsen, du, nu har det gått en timme här och vi har fått prata, och vi lämnar vi efter oss en massa tankar. Och vad är din ambition? Hur vill du att det här liksom ska leva vidare på något sätt? Vad önskar programmets du? Ambition är att alla unga, eller vision ska jag säga, att alla unga som vill starta företag ska våga ta steget. Så ambitionen med den här dagen är att vi lämnar här och ni känner att vad fan kan de där töntarna på scenen starta bolag för 1 miljard? Ungefär så. Och hela min roll handlar ju om att försöka samla positiva krafter i att göra bra för Sverige. Inom entreprenörskap och inom hälsa för barn och unga. Där lägger jag väldigt mycket tid. Och jag är jättetacksam och glad över att människor som är väldigt upptagna, och du med, Leo, att få med. Vi har varit på alla högskolor och universitet i Sverige och lika många gymnasieskolor de senaste 5 åren. Och vi har mentorprogram, jag vet inte om Jenny pratade om det kanske. Eller hur, Jenny? Det gjorde hon. Och så att det är jättekul det här. Jag tycker likadant, och jag vill verkligen rikta ett stort tack till er allihopa för att ni tar er tiden att komma hit och dela så öppenhjärtligt om alla de situationerna som ni har liksom hamnat i, kanske lite självförvållat, och vill dela med mig av den här inspirationen till er att det är liksom ett beslut bort, och som du sa, alla kanske inte ska bli allt entreprenörer, men vi måste överväga det som ett seriöst alternativ till våran framtid. Och för några här inne så vet jag att det kommer fortgå ett litet runda bordssamtal precis här tillsammans med entreprenörerna. Så för er som vet att ni ska vara med på det, och för er som ska hålla i dem, så skulle jag vilja säga att ni kanske tillsammans ska lämna den här salen först, så att det inte blir... Leo, får jag bara göra lite reklam först? Ja. Vi pratar ju om fruar och sådär, och min fru flyttade med mig till Ryssland. Det är inte så många fruar som gör det. Och hon har är journalist och författare, och hon har skrivit en bok som egentligen bara är till för er, som heter Det svenska techundret. Och om ni vill veta hur det är att starta de här bolagen, nu är det ju självklart de här framgångsrika svenska bolagen, men där beskrivs det liksom precis hur du startade, och det är bolagsbyggartips, och hon gör inte det här för att tjäna pengar, utan hon gör det faktiskt för att inspirera unga och äldre att faktiskt ta sig själv i kragen och våga. Det är en super, superkul bok. Tack så mycket. Tack hörni för att ni har ställt upp, verkligen.